La Liga i samarbete med Seat, Unibet Group och Tre. I samarbete med Tre, Unibet Group och Seat. Då är vi tillbaka efter pausen och inga by. Ja, då var det dags att ta upp. Vi kommer strax tillbaka. La Liga i samarbete med Seat, Unibet Group och Tre. Tre, Unibet Group och Seat. Då är vi tillbaka efter pausen och inga by.